Jag sitter här med Marie Göransson och nu vet hon inte riktigt vad jag ska fråga henne. Men jag har haft en fråga i huvudet sen du var här Marie, mm. i min filosofiska salong. Och då pratade mm. vi om hur man förhåller sig till ålder och åldras. Och då kommer jag ihåg att du sa att du tycker det var väldigt skönt att bara släppa på allt det där som man var tvungen att tänka på tidigare. Mm. Men sen hade du bestämt att du skulle leva bara till en viss tid. Hade jag? Ja, då sa du att jag vill att mitt barnbarn ska ta studenten. Ja, ja, var... Sen är jag nog färdig. Jaha, det var nog det minsta barnbarnet ja. då, skulle jag tro. för att den andra är ju... Ja, är Jag har väl en önskan om att få se... Han är tio nu, ja, så, så det är det tid tid nio kvar. år till. Ja. Ja. Det hade jag nog en önskan om. Mm. Sen har jag ju en fyraåring. Och det är väl frågan om jag hinner mm. förstås. För Du tyckte inte att det verkade så kul att bli för gammal. sa du? Nej, det beror ju lite på då hur man mår. Mm. Men eh, den där ångesten inför att man går mot ett slut, mm. den slipper man ju inte. Eller I alla fall inte jag. Mm. Utan när jag vaknar ibland, så tänker jag... Är jag 60? Eller? Nej, gud, jag är ju 70 drygt. Alltså, mm. Man hinner det en, inte med riktigt. Nej, det är en hisnande känsla. Mm. att tänka så. Att, jag vill ju inte att det ska ta slut, men jag förstår ju att ork och... Lust och geist kan försvinna mer och mer. Mm. Åldrandet är inget enkelt. Alltså det är inte så att Alla säger att det kommer naturligt. Jag tycker inte det. är ett dugg naturligt. Mm. Alltså jag tycker det är oförskämt helt enkelt att man plötsligt ska känna att man går mot ett slut. Ja, men då blir man sjuk, och blir väldigt sjuk mm så kommer kanske döden som en befrielse. Mm. Men om man inte är det och bara känner- att men gud, stupet är där borta. Mm. Och jag vill vara med och se ja. barnbarnen till exempel. Jag vill exempel. vara med. Jag vill... Mm. Men så att, jag tycker nog att den här ångesten inför åldrandet- är mycket större än vad jag trodde att det skulle bli. Mm. Sen är det ju skönt att släppa, som du säger. Det, det är det ju därför att man kan inte i, kämpa emot- och man kan inte komma med de uh, utsmyckningar och den- uh, Ungdomens charm allt det där, det finns ju inte längre. utan Det är borta. Och nu ska man in med någon, någon kloka malskärring. Och det är inte så kul heller alla gånger. Men du sa något som lät ganska skönt. Och befint, att du skulle sitta på Tösses bageri ja. och äta bakelser. Och det ska jag göra. Mm. <laughs> Om du kommer i de där kläderna eller inte. Exakt, det har jag en längtan. Jag älskar ju bakelser och kakor. Och sånt, ja. Så man håller tillbaka hela till tiden. Så jag har ju några inne Bland annat Marie Ekman. man ja. ska sitta och äta stora Napoleon-bakelser. Och bli bara tjockare och tjockare. Ja. Och gladare och gladare. Och socker är bra, för då blir man glad. Och nu tjatar de om att det är så farligt med socker. Ja, det är klart att det är ett helt men gott. liv. Men det är så fruktansvärt gott. Så det längtar jag mm. efter. Men teatern då? Ja, det är kul det här nu. Men jag vet inte. Jag tror att såna här stora roller. Mm. Det kräver så oerhört mycket. Mm. Och det är fysiskt och mentalt väldigt jobbigt. Sen är det, det med teater. Du binder det så lång tid. Mm. Om det är film och tv. Det är korta dagar. Fort går det bra betalt. Teater... Långt. Det är långt, och <laughs> dåligt betalt. Då, Uruselt betalt. Och, men det är ju en passion. Ja. Jag har ju alltid varit en passionerad teaterskådespelare. Mm. Jag har aldrig varit intresserad av film och tv, Jag är bara intresserad av mm. Egentligen. Och det är ju. Idag är man ju inte det. Man tar ju hellre en skitroll i en deckare än man står på scenen. Mm. Många av de unga de lämnar scenen, och sen när de kommer tillbaka är de livrädda. Du måste alltid vara kvar på scenen. Därför att film och tv det kan alla göra, men gå in på en scen det är på 30 sekunder. Mm. Så Det kan du aldrig lämna. Det är ett speciellt yrke. Och det kräver en enorm passion och respekt för publiken. Och respekt till dig, för du spelar fortfarande fram till vad var det, 23 april ja. mm. på Uppsala stadsteater, mm. om man vill se dig som kunglig. Ja. Tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma hit.